Vilken föreläsning är det? 4 eller 5? Jag vet inte knappt vad det är för någon. Men jag vet ungefär vad jag ska prata om idag i alla fall. För det har jag så fint skrivit här på mitt anteckningsblock här. Det kommer handla egentligen bara om exempel här idag. Vi ska utgå från ett litet exempel och sen så ska vi ramla in på arv och vad det där kan ha med sig egentligen. Och förhoppningsvis så är ju liksom ett konceptet nytt på något sätt, utan det är väl någonting som vi känner igen ifrån JavaScript, men hur fungerar det med arv egentligen i C-sharps värld? Det är det vi ska rota lite i, eller börja rota i idag egentligen, och sen så kommer ett mer utvecklat exempel vad lider. Men innan vi ramlar in på sådana saker så är det väl bäst att nämna det här som finns på kursens webbplats. Och är det som så att man inte har gjort den här aktivitetskontrollen så har man blivit avregistrerad från kursen. Jag kommer inte ihåg om det var ett par, tre stycken som hade registrerat sig på kursen som inte har svarat på det på ett sådant sätt så att man har gjort det fullständigt. Så. Och det där kan ju vara en orsak till att man inte kan gå in och anmäla sig i en grupp att man vill genomföra en examination. För då måste man nämligen tillhöra den aktivitetskontrollen, den gruppen. Så det kan vara ett skäl till det. Då får man ta kontakt med mig eller med Katrin. Mig är väl enklast och så fixar jag det om det är som så att man fortfarande ska vara registrerad på kursen. Nog om det. Ja. Är det bara vi VP som läser den här kursen eller några fler program? Nej, det är ni som har förmånen, oturen att få göra det här. Vet du hur många där som är registrerade på den här kursen? Om det nu var 33, kan det ha varit det? Jag ska snart ge en siffra. Jag förstår att du är intresserad av hur många det är som är kvar på programmet, med andra ord. 31. Och då är det på både VP och eller på både insats så här. Ja, och då är det 2 omregistreringar på det, så 29 då. Ja, jag ser. Intressant. Ja, så kan man uttrycka det. Av hur många då? Det vet jag inte riktigt, för då var det och det är 2 program som jag hade i första programmeringskursen. Och då tror jag det var från första början sådär 150-160 brukar det vara. Och sen så trillar det ner till runt omkring 100 och sen så. Ja. Men då var det både UDM och VP. Jaha, som var inräknat det? Okej. Jag har inte i huvudet hur många det var som var VP från första början. Det kan jag väl plocka fram. Jag hade tänkt att jag skulle käka på kvartsrasterna, för det har inte jag hunnit med då. Okej. Föreläsning 4 ser jag här att det är ju minsann som jag ska ha här. Föreläsningsmål var 3 punkter. Så det var ju snart gjort. Nej, jag har ingen gjort någon presentation till idag, utan det blir uteslutande exempel och vi kommer att prata runt omkring ett exempel som heter Elementary Inheritance mest, och sen så får vi se hur långt vi hinner om vi kommer in på Great Inheritance istället då. Jag tittade på de här länkarna också, de stämmer ju inte alls där nere heller, så jag vet inte riktigt var jag var, på vilken planet det var när jag satte ihop det här. Så mycket kan jag väl säga, och inga externa resurser finns det heller, men ja. Det ska handla om i alla fall klasser, arv, basklass, härlighet, klass, base, överskuggning, override. Det vet jag i alla fall att det kommer att handla om idag. Och det här elementary inheritance, jag var inne och kikade på den här koden. Det är ju inget trivialt där, nej. Det finns många olika saker jag har gjort och drivit det till sin spets, nämligen exemplet där. Men jag kommer göra en avskalad variant av det här under föreläsningen. Men koden har ni där i alla fall, så ni kan lugnt luta er tillbaka och förvisa om att det finns kod redan uppe på GitHub som ni har tillgång till. Jag kommer inte att prata om alla delar av det som finns där, men de intressanta, de viktigaste bitarna hur som helst i alla fall. Um.
Vi ska väl börja med ett tomt ark då. I tanken. I draw.io. Eller som jag är inne och ska göra saker och ting med. För det som jag ska ta och göra här nu. Det är att jag ska ta och på något sätt komma till ett arv. Och då, vad har vi för några olika situationer med arv då? Ja, vi har väl kanske person, student, person, lärare, anställd, chef, anställd och ja, vad det nu kan vara för någonting. Men vi ska börja lite, börja nysta lite just beträffande anställd. Då ska vi bara göra det väldigt lätt för oss. Jag behöver någonstans, jag kan ju inte rita än på skärmen här. Så långt har vi inte hunnit här, så därför måste jag ta och göra någonting i det här stället. På det här sättet istället. Men en anställd, vad är det för några attribut som kan vara intressanta då, säger vi. Det finns ju rätt så mycket man kan veta egentligen om en anställd. Det är väl rätt schysst att hålla ordning på vad en anställd heter. Alltså, name, nu skriver man ju på namn, får det väl stå där. En anställd har väl ett namn, va? Det är väl ett attribut som vi kan komma i fråga. Den anställda har väl också någon form av lön. Annars vill man ju inte vara anställd. Inte på det stället i alla fall. Anställningsdatum också kan ju vara intressant. Och det finns en liten orsak till att jag valt just de här tre typerna, för det döljer sig lite typer bakom det här. Namnet är ju i form av en sträng, va? Lönen, det är ju något ett tal, en siffra av något slag. Och anställningsdatum i det här fallet, det kommer ju vara ett objekt av typen date time. Så de är lite av lite olika typer, de här nämligen. Och sen förutom det här, så vad är det för någonting en anställd där intresserad av egentligen? Det är att öka lönen. Då har vi väl en operation som kan vara lämplig att lägga till, va? Och tanken är nu då att vi ska ju ta och göra det här. I datorns värld, utifrån de här anställd, ska ha ett namn, en lön, anställningsdatum och sen ska det vara möjligt att öka lönen. Och de här namn, lön och anställningsdatum, det är ju det som vi kan kalla attribut och öka lönen. Stämpla ut, gå hem, ja, jag vet inte, fika eller vad sjuttsingen kan vara för någonting. Det är operationer som en anställd kan tänkas göra, men vi har skalat ner det där till att öka lönen. Så utifrån den här lilla skissen då, så kan vi ju ta och göra ett klassdiagram. Som kommer innehålla det här då. Men då får vi väl ta och skriva employee istället där, för du är ju anställd, va? Och det här fältet här, nu när jag skapar och ritar det här är ju enligt en princip som heter UML. Det kommer ni lära er mer om vad det här är för någonting. Men när vi sen ska gå över till det här och titta på hur de här klassdiagrammen ser ut i Microsoft-världen, så ser de lite annorlunda ut. Så av den anledningen så kommer jag inte faktiskt idag koda i Visual Studio Code, för där finns inte det här verktyget, utan det finns i storebrors Visual Studio Enterprise i det här fallet som jag använder mig av. Och där använder jag mig av ett tillägg där som heter Class Diagram. Eller Class Designer heter det, förlåt mig. Men det är bara för att vi enkelt ska kunna följa koden idag. Det är det enda skälet till att jag inte använder Visual Studio Code. För där har jag inte hittat något tillägg där jag kan illustrera det på ett bra sätt. Men det här är ett generellt sätt som spelar ingen roll. Liksom. Det finns ingen koppling egentligen huvudtaget här till C-sharp eller någonting sånt där. Men vi kan ange i alla fall våra attribut och våra operationer. Så alla över så hittar vi klassnamnet. Så det första fältet här, det är väl name då. Och det där ska då vara typ en string.
Och sen så ska vi ha lönen. Salary. Och det är ju länge bra att ha det som en sträng, utan det är väl snarare lämpligt att vi har det som ett väldigt exakt tal, för det är viktigt det här med lönen, va? Antingen kan jag då välja att ha det som ett heltal, eller som i det här fallet så väljer jag ha ett decimaltal. Eller decimal snarare. Och det är ett större tal än en double, så då är det väldigt precisionssäkert det här talet. Den här typen av användare, och det är vanligt att man använder det vid ekonomiska beräkningar av det ena eller andra slaget. Och då var det med, jag skrev anställningsdatum, hire date, och det där är väl date time, det som den typen är av. Så heter den i .NET-världen, i C-sharp, när vi tar och jobbar med datum och tid. Metoden här nu då, då skulle vi öka lönen då. Och då ska vi väl skicka med någon siffra av något tag, och den ska inte behöva returnera något värde, så därför sätter jag ju såklart returtypen void. Och där har vi ju ett enkelt klassdiagram, ja, väldigt enklaste form egentligen. De här plustecknen som ni ser framför dem kan man tolka som att de är publika, de här sakerna. Nu ska vi ju inte ha några fältoperationer som ska vara publika. Så egentligen ska jag skriva dit ett minustecken framför. Men på något sätt så kommer de ändå vara i C-sharp-världen vara publika, eftersom vi kapslar in de egenskaper som vi pratade om i förra veckan. Va? Och sen det som står längst ner här, raise salary, det är väl kanske bra att den är publik, så att man kan öka lönen för ett specifikt objekt. Va? Och tanken är väl att man ska skicka in alltså löneökningen i procent eller någonting sånt där, så får vi se lite vad det tar vägen. Men vi ska ta och koda ihop det här nu, tänkte jag. Från scratch alltså. Och ägna lite tid åt lite olika typer av diskussioner under resans gång. Så där ser det ut när man kör Visual Studio Enterprise. Har ni tillgång via det här Imagine-programmet om ni nu vill hämta hem det här. Och den finns Visual Studio både för Mac och för Windows, men that's it. Det är på de plattformarna som det här verktyget finns. Och det här är verkligen storebror till Visual Studio Code. Här finns det allt och lite till. Mer eller mindre standard, i alla fall i vissa sfärer när det gäller programmerat. Alltså man tittar på den här från flera olika språk, från flera olika plattformar, och försöker efterlikna det här på det ena eller andra sättet. Många gör så i alla fall. Men vi ska börja med att skapa ett nytt projekt då. File, new project, och jag ska ha ett .NET Core-projekt, och vi ska göra en konsolapplikation. Och jag ska lägga den i Playground som jag brukar göra. Och den här får heta Demo, som de brukar få heta när jag föreläser. Jag ska inte ha ett separat katalog för solutionen, nej. Och jag ska inte skapa något Git repository, nej, det blir bra sådär. Demo. Ja. Det är inte lika snabbt som Visual Studio Code det här i alla fall, så mycket kan man ju säga. Men det finns en liten orsak till det där också. Det är ju att jag har massa tillägg och verktyg här som slukar lite resurser när jag kör det här. Som ni ser här så är det lite punkter under program och under main här. Och det har att göra med att det här verktyget som jag har... Oj. Vill att jag ska göra vissa förändringar här. Som den vill uttryckligen att det ska stå private static till exempel, annars är den inte nöjd. Den vill här att det ska stå någonting.
framför här, internal class program. Och vad det innebär, det går jag inte in på. Men hur som helst så försvann de gröna små punkterna under vissa delar av programmet. Men det här ser ut som vanligt, va? Vi har using system, namespace, har vi ett, och sen så har vi class program och sen main-metod. Okej, då ska jag ta och lägga till en ny klass. Och den skulle ju heta employee då enligt klassdiagrammet, så då gör vi väl det då. Och vad var det vi skulle stoppa in här för något egentligen? Då får vi nästan gå tillbaka till vårt lilla diagram här. Employee-klassen har vi skapat, sen var det tre stycken fält. Name, salary och high date, va? Och nu står det plustecken framför det här och det innebär att de skulle vara publika. Så vi gör väl så inledningsvis. Så public string underscore name. Och nu lägger jag dit ett understreck här med en gång då, eftersom det här är ett fält i C-sharp och då brukar man namnge dem med ett understreck allra först. Och sen var det salary som skulle vara decimal, public decimal underscore salary. Och sen så var det då high date också då, public date time. Kommer med lite förslag på namn på variabler och metoder och allt sånt också när jag håller på att skriva här. Men det är ett tillägg som heter ReSharper och det finns inte för Visual Studio Code. Tyvärr, för det är ett ruskigt bra verktyg. Det är så jäkla bra det där verktyget, så de som gör ReSharper-verktyget, de har skrivit en egen editor som en konkurrent till Visual Studio Code. Och av den anledningen så lär ju alla hamna här. Okej. Har vi ju nästan gjort det som vi skulle göra, va? Enligt den där. Name, salary och high date har vi skapat i form av fält i vår klass som heter employee. Och det vi ska ta också ta och lägga till, det är ju en publik metod som inte ska returnera något och som ska öka lönen. Och det ska vara typ decimal argumentet och sen så percent. Och så där, den får väl vara tom tills vidare. Och jag hoppas att det funkar med streamen. Ja, bra. Jag har gjort det som står i klassdiagrammet. Jag har inte skrivit någonting här i race salary än så länge. Det ska ju vara procentuellt då är det väl 1 plus percent dividerat med 100 och sen så skriver jag dit ett m efteråt, så talar jag om att 100 ska vara av typen decimal också. Så där kan man skriva det. Då, om jag skickar in att man ska ha en löneökning på 10% där, så blir det 1,1. Gånger den nuvarande lönen, va? Så det borde väl funka. Sen så har vi ju lite bekymmer här. Vi har några egenskaper som är publika, typ 3. Och är det så himla bra det här att vi kan sätta namnet precis till vad som helst. När vi skapar en anställd
Ska vi kunna skicka in en tomsträng då till exempel? Ska vi kunna skicka in en null till exempel? För string, det är ju en referenstyp, så där är ju null ett giltigt värde. Om svaret på de där frågorna är nej, så är det ingen vidare bra idé att ha det här fältet publikt. Utan då är det väl bäst att vi har det där privat istället. Massa verktyg här nu. Så det jag kan göra här nu då, när jag gjort den där till privat, så är det väl smart att jag tar och har en publik egenskap. Nu är det här en referensvariabel, men det är ingen som helst fara att returnera värdet som underscore name har här, eftersom det här är ett immutable object, som det heter. Det betyder helt enkelt att man kan inte modifiera objektet. Det är helt omöjligt att göra det. Så får jag få tag i den här referensen till det och jag ändrar på det, så kommer inte originalet här uppe att ändras på något sätt. Så därför är det ingen fara. Annars så kan man råka ut för någonting som kallas privacy leak. Okej, ska vi sätta den här då? Name tilldelas value, som är den där automatiskt genererade variabeln. Det här är ju ingen större skillnad mot vad tidigare när jag hade fältet publikt. Det enda som jag gjort här är skapat, gjort fältet privat och sen skapat en inkapsling runt omkring det i form av en egenskap som är publik, men jag har fortfarande ingen validering eller någonting sånt här. Och det här duger ju inte. Jag måste ju se till att jag validerar först. If string is null or white space value. Måste jag titta min fusk. Pro new argument exception. Ja. Är det bättre att kasta pro new argument null exception? Nej, det behöver inte vara null sådär. Ja, nej. Det är det som är bakgrunden här, för den kan vara en tomsträng också, och det är inte null. Nej, jag bryr mig inte om att skriva någonting mer än sådär i alla fall. Utan det får duga. Men det som den här gör nu, den kommer alltså att säkerställa att vi inte kan ge i sin slutända här fältet som heter underscore name en tomsträng, värdet null. Det är det som det säkerställer. Sen kan jag ge den precis vilket innehåll i en sträng som helst. 1, 2, 3, 4, 5 till exempel. Det är som så att jag vill ha en utökad validering så att det verkar vara rimliga namn som man matar in här på en anställd. Då får vi gå vidare till någonting som heter reguljära uttryck, och det ska vi inte göra idag heller. Utan vi nöjer oss bara med det här i alla fall. Och motsvarande sak så kan vi ju ta och göra med salary också då. Såklart att kapsla in den. Nu har vi kapslat in name. Så då kan vi ge oss på att kapsla in salary också. Och då kan jag skicka med lite saker och ting här med name of. Jag struntar i det där. Sådär. Så då har vi kapslat in salary också då. Frågan är bara hur man ska använda sig av det här objektet employee.
är det bara anställda från och med idag och i all evighet framåt, typ till 9999 den sista december, för det är så långt som date time sträcker sig, och kan lagra datum, och den kan börja från år 1, den första i första. Nej, men alltså, vi behöver inte validera datumet på något sätt egentligen. Så det jag kan välja här istället för att jorden är inte det som jag förväntar mig. Nej, det fanns inte den. Jag vill göra den här till något som man kallar en autoimplementerad egenskap. Vad är det för vits med det här då? Ja, det här var någonting som kom C-Sharp 3.0 eller någonting sånt där efter några år som C-Sharp hade funnits ute, för det var så ofta som man ville egentligen kapsla in ett värde, men ja, jag vill inte ha något underliggande fält och skriva det, för jag behöver i det här fallet inte validera i det här high date på något sätt, utan jag är bara nöjd med det här som det är. Men samtidigt så vill jag inte ha liksom ett publikt fält, utan jag vill ha en egenskap precis som det är gjort med name och salary här. Och då finns det någonting som heter autoimplementerad egenskap, och det som händer i det här fallet egentligen, det är faktiskt att det skapas ett fält i samband med när koden kompileras, och sen så skapas det getters och setters till det här fältet också. Men det här fältet, det har bara liksom ett anonymt namn. Fält 1, 2, 3. Eller vad det nu kan vara för någonting. Så det fungerar precis med vanlig egenskap, men det man kallar att den autoimplementerad, och det sker samma med kompilering. Så därför så kan jag skriva det på det här korta sättet. Färdigt. Så där, nu har vi kapslat in name och salary. Det fanns inget behov av egentligen att kapsla in high date, men jag vill ha det som en egenskap, så därför så gör jag det som en autoimplementerad egenskap. Och det som vi tittar på salary här då, för name har vi behandlat egentligen, det är att salary där ska inte vara tillåtet att ha en lön som är mindre än noll. Kanske är taskigt att anställa någon som ger honom lön överhuvudtaget. Det kanske ska vara mindre eller lika med noll. Men ja, nu står det noll där i alla fall. Okej. Okay. Så vi har rätt så hårda krav här, höll jag på att säga, på vårt objekt här nu då. För det är ju nämligen som så att vi ska ju inte kunna skapa objekt då som där vi inte har ett namn, va? Vi ska ha en lön satt också. Och sen så ska det vara ett anställningsdatum. Men om vi nu tittar på att skapa vad jag upptäcker, så jag har inte kodat det i Visual Studio 2017 tror jag, sedan förra året eller någonting sånt där i samband med den här föreläsningen, och jag upptäcker, oj vad jag saknar många finesser som inte finns i Visual Studio Code. Ja. Okej, då instanserar vi ett objekt här nu då, så ska vi titta lite närmare på det här objektet. Om det här går överhuvudtaget att göra nu, det är ju lite spännande. Jag har inte skrivit någon konstruktor. Men där har vi brytpunkten. Det ser ju ut som Visual Studio Code här. Och den har exekverat, och här har vi employee. Och employee refererar till ett objekt där vi ser både de två fälten längst ner, va? Och sen så har vi, över dem har vi de tre egenskaperna. High date, name och salary. Och som ni ser här, så high date, det är ju minsann den första i första, år 1, midnatt. Och sen name har ju värdet 0, det är ju inte tillåtet, sa vi ju nyss.
Och salary är ju också noll då. Det här är väl inte så förvånande kanske att det beter sig på det här viset. Men varför beter det sig på det här viset då? Då får vi gå tillbaka till klassen employee. Jo, jag har inte skrivit någon konstruktor här, men det finns en konstruktor i alla fall, för det gick ju att instansiera. En konstrukt, saknar en klass en konstruktor så genereras en sådan på automatik. En default-konstrukt, alltså en konstruktor utan några parametrar. Men i det här fallet så är det ju inte så lyckat egentligen ha en konstruktor som inte har som en default-konstruktor, alltså en konstruktor utan skicka med några parametrar. För det innebär att då kan jag ju inte initiera mitt objekt till giltiga värden i samband med att jag skapar det. Jag skapar ett objekt som inte har en giltig status. I det här fallet så är det namnet som inte får vara null. Och det är det ju, för eftersom fältet name är null så som det ser ut nu. Så jag behöver komplettera den här med en konstruktor. Och det är ju det här som jag gjorde här nu då, public employee här, och så en tomma parentes, det är ju det som är en default-konstruktor helt enkelt. Den skapar ett och instansierar ett objekt, men initierar inga fält eller egenskap för den delen på något sätt tillsammans med att vi instansierar ett objekt. Så det får vi väl ta och ordna till så att vi kan göra det då. Då ska vi skicka med ett namn, en lön och ett anställningsdatum. Anställningsdatum också dessutom. Det var ju schysst att det hade den där bra namngivningen där med underscore innan. Så att det var enkelt att göra skillnad på fälten och på parametrarna, va? Så där. Är det bra det här då? Det blev lite bättre. Jaha, fick en tumme upp här. Det här minsann var ju jättebra. Det här är inte bra. Nu har jag ingen default-konstruktor längre. I och med att jag har skapat en konstruktor så genereras det inte på automatik en default-konstruktor. Och det är bara när det inte finns någon konstruktor alls i en klass som en default-konstruktor skapas. Så det är därför som det är ett rött streck under här nu i alla fall. Men det kan vi ordna till ju. Null. Jag vet inte vad det nyanställda heter. Minus 10 000 i månaden ska jag ha. Eller jag ska ha 10 000 i månaden. Och date time. Okej, det var väl idag som han anställdes då. Det är ju jättebra det här. Nej, vi skulle ju inte få kunna sätta null eller tomsträng, va? Vi skulle inte få sätta några negativa värden beträffande lönen. Vi har ingen validering beträffande vilket datum det är, så det spelar ingen roll vad jag matar in här. Kör vi debuggen på nytt igen här. För det här ska ju inte vara möjligt, ska jag säga. Det gick ju jättebra det här. Trots att vi har en konstruktor. Och high date är 2019-04-16. Det är typ nu det då. Idag. Namnet är null och ja, salaryn det är minus 10 000 också. Valuta ospecificerad. Det var ingen bra ju. Varför blev det så här nu då? För jag har ju
kapslat in ja, name och salary här ju så vackert. Ja, men jag använder den till konstruktorn. Eller hur? Här skjuter vi direkt på fälten och går förbi egenskapen. Så här måste jag ju ange konstruktorn istället. Eller förlåt mig, egenskapens namn i konstruktorn. Nu kommer de här att gå genom set-metoden för name som där den just kontrollerar det här, va? Den kommer att gå genom set-metoden för salary där den kontrollerar så att inte värdet vi använder oss av är mindre än noll. Så det förväntade resultatet nu då när vi tar och exekverar det här, det är att den aldrig kommer till den här brytpunkten utan den kommer kasta ett undantag. Eftersom jag inte fångar det här undantaget så blir det något felmeddelande någonstans i något fönster. Det är det förväntade resultatet. Om det inte blir det så tar vi en lång paus, för då måste jag re i det här varför det inte fungerar på det viset. Men det är väl det som jag förväntar mig ska inträffa här nu. Ja, den kastar ett undantag och den visar exakt var någonstans det är också. Value does not fall in with expected range, står det här, argument exception. Ja, det är väl sant det då, på något sätt. Så nu funkar det. Men det som jag vill komma till här, det är ju det. Vi måste bara tänka oss för alltså innan vi använder oss av fält internt inuti en klass, även om de är privata. Ofta är det som så att när man har kapslat in ett fält så ska man fortsätta liksom att jobba med det här fältets värde via egenskaper. Om det nu är som så att man validerar det här på något sätt. Va? Så som vi gör beträffande name och salary. Sen finns det såklart undantag för det här. Till exempel om jag har en array internt som innehåller 1 miljon element. Så är det väl inte så smart kanske att man internt kopierar de här sakerna varenda gång det här händer. Men just i det här fallet så är det ju värden av typen decimal och det är värden av typen string. Så därför är det ingen större fara med det här. Så en liten brasklapp då. Jag menar, är det som så att vi har kapslat in ett fält med egenskaper, så ta en funderare verkligen på om ni inte ska använda er av egenskapen internt i klassen istället för att använda er av fältet. Ja, det finns ju korta sätt att skriva saker och ting på, precis som i JavaScript när det gäller arrow functions där. Så när vi har expression bodies också kan man skriva det på det här viset istället. Men, okej, okay, vi har väl lärt oss kanske några eller blivit uppmärksamma på några saker här nu då. Och vi kan ju ta och skapa anställda. Det är egentligen bara ett litet hål här som vi måste täppa till. Det är inte så bra för att jag skickar in liksom -200%. Eller någonting sånt, va? Vi måste ju verkligen se till så att vi har en lön som är större än noll. Så därför så använder vi så självklart här i raise salary också egenskapen salary. Bra, nice. Egentligen där så ska vi bara se add new item. Ska ta och lägga dit ett klassdiagram jag tänkt mig till det här projektet. Det var ju det här verktyget som jag saknade i VS Code. Och här kan vi nog titta.
titta på min klass employee. Och det här är alltså Microsofts version av det som jag ritade här, va? Employee. Just nu så ser den ju bara ut så där, men vi kan ju expandera den såklart. Så att vi ser de olika medlemmarna. Och det där kan vi också göra i Visual Studio här, så då kan jag expandera den här. Och jag vill se lite mer än det som syns här, så därför så slänger vi på rubb och stubb. Och sen så tittar vi då på att, okej då, det här är lite annan variant av ett klassdiagram, för här finns det lite mer information och det är väldigt C-sharp-specifikt det här, nämligen att vi har skillnad på fields och properties. Så vi har alltså tre fält här, fields, properties och methods. Och alla över så hittar vi våra fält som ni ser. Det står inte ett minustecken framför här nu då, utan det är ett liten blå symbol eller vad för färg. Och sen så är det ett hänglås, det betyder att den är privat. Och sen har vi då namnet på fältet, sen kolon, och sen så är det då vilken typ som fältet har. String respektive decimal. Sen i nästa avsnitt som vi tittar på så är det properties. Där vi hittar just name och salary som... kapslar in fälten med ungefär samma namn, va? Och sen så har vi en autoimplementerad egenskap, high date, som är av typen date time. Det säger ingenting om att den är autoimplementerad eller någonting sånt där i klassdiagrammet, men det är den, för vi hittar inga fält som den skulle kunna tänkas kapsla in. Och sen om vi tittar under metoderna, bland metoderna, så hittar vi då vår konstruktor som vi kan använda oss av när vi instanserar objekt av typen employee, där vi kan skicka in ett namn, en lön och ett anställningsdatum. Och sen dessutom har vi en metod som heter raise salary, och där vi skickar in hur många procent som lönen ska öka med. Den ska inte returnera något värde, så därför står det colon void efteråt också, va? Och om man tittar på symbolen som finns till vänster om konstruktorn och metodens namn där, så ser ni att det inte finns någonting förutom, ja, vad det nu är, en liten låda där, va? Så betyder det att den är publik. När det är ett hänglås så är den privat. Finns det ingenting betyder att den är publik. Så det gäller även för egenskaperna här nu då, high date, name och salary, de är publika. Men där har vi vår klass employee. Och det som jag hade tänkt här nu då, det är ju att vi ska ta såklart då, alltså, finns det en chef så måste det finnas, eller finns det en anställd, finns det anställda så måste det finnas en chef också, va? En chef har väl ett namn, en chef har väl en lön, en chef har väl ett anställningsdatum och öka lönen vill väl chefen också. Men chefen kanske har bonus också, lite annat sånt här, va? Så går jag in och lägger dit bonus på den anställda här nu då, så får jag alla anställda, så det funkar ju inte, så jag måste ju skapa en ny klass här då. Vad ska vi lägga till? Bonus. Skulle det vara. Vad ska vi kalla det här då? Årslön också. Årslönen, det är ju liksom lönen som man har plus bonusen, va? Det är väl rimligt att man vill ha det på det viset. Och öka lönen där och allting sånt där. Så det är väl inga konstigheter med det. Och manager ska du vara där istället. Och bonus.
decimal. Sådär. Det gick ju rätt så smidigt. Jag hade ju redan gjort mycket av jobbet här. Chef var det frågan om, va? Okej. Det gick ju jättebra. Det där gick ju så jäkla bra. Så vi 14.01 är klockan. Men vi ska köra lite till. För nu ska vi göra samma sak. Jag kopierade ju tidigare, så då gör jag väl det nu också då. Manager skulle den heta ju. Manager. Name, salary, high date, name och så vidare. Och sen så har vi salary där. Just det. Och sen konstruktorn måste vara samlarnamn som klassen. Och vi skulle kunna slänga på en bonus här, va? Och bonusen påminner ju rätt så mycket om salary, så. Bonus där och salary var det. Som den påminner väldigt mycket om. Just det, så ska vi ta hand om det där. Och det var ju viktigt att vi använde oss av egenskapen för att vi skulle få validering, va? Så, och sen var det en grej till nu då. Just det. För nu har vi ju fixat till name, salary, high date, bonus. Men den där årslönen, den har vi helt och hållet glömt bort här ju. Men det fixar vi. Rätt så snabbt och kvickt. Public decimal annual pay. Och det här är en read-only egenskap som inte har något underliggande fält som den kapslar in. Utan det här använder jag mig enbart för att egentligen returnera summan av lönen plus bonusen. För det blir ju årslönen det. Under förutsättning att lönen är satt inte i månadslön utan årslön istället. Och det här är ju alltså en egenskap som jag använder mig av då. Så fort som jag vill ha reda på det här. Då anropar jag bara den här. Eftersom jag inte är något behov av att skicka in någon information i samband med att jag tar reda på årslönen, så lämpar sig den här för att vara den här typen av egenskap som är en beräknande egenskap. Hade det varit som så att jag var tvungen att skicka med information i samband med att efterfråga det här, då hade jag varit tvungen att använda mig av en metod istället, så jag hade kunnat skicka med ett argument. Det behöver jag inte göra nu, för nu vet ju objektet allting om sig själv och kan bara tala om vad summan av salary och bonus är för något. Och vi kallar det annual pay. Det var ju bra det där. Så där. Spar vi väl allting och sen går vi in och tittar på klassdiagrammet. Jag var duktig jag har varit nu då. Eller hur? Det var ju jättesnabbt att fixa till en manager här. Ja just det. Det var bara en liten detalj till här nu då. Tänk om det finns två anställda som heter likadant. Tänk om det finns två chefer som heter likadant. Hur ska vi kunna särskilja dem här? Ja men
ja, hur gör vi i Sverige egentligen när vi särskiljer sådana här saker. Men då får vi börja med den anställda här då. För det som jag behöver ta lägga dit, lägga till här på något sätt, det är väl personnummer. Där har jag gjort det en gång där, så kan jag kopiera det, så kan jag väl gå in hit. Och sen så ska vi ha likadant för chefen här som ska ha ett personnummer. Ja, det gick ju rätt så smidigt att ändra lite på planerna där ju. Går vi tillbaka hit då. Ja, då måste jag gå in såklart och uppdatera mina klasser här också. Så fort som jag behöver ändra på någonting här egentligen, så måste jag ändra på båda ställena. Jag måste, alltså när det är exakt samma information här. För jag menar, det som jag vill göra här, det är ju egentligen att jag ska lägga dit just ett personnummer i form av en sträng till exempel. Och så ska jag kunna ha, kapsla in det där i ett fält som ska validera det här personnumret. Eftersom det är ju rätt så fastlagt hur ett personnummer ser ut här i Sverige, va? Vi kan till och med validera personnummer, det är ju inga konstigheter med det. Och sen när jag gjort det här i employee, då får jag se till att göra samma sak i manager också och komplettera den på exakt samma sätt. Så jag måste upprepa det här, och då gäller det att jag gör det på exakt samma sätt som jag gjorde tidigare, va? Men det här, det är inget bra sätt att göra det här på. Varför mig på den här föreläsningen brukar sluta med att kalla det där en bad manager istället. För det här är en dålig implementation av det här. Och lösningen på det här är, det är inte att hålla på och kopiera som jag gjorde. Utan lösningen är istället att använda sig av ett arv, så att vi ärver allting ifrån employee som vi vill använda oss av i till exempel manager. Men det tar vi efter pausen, för nu ska vi ta en kvarts paus. Klockan är 14.08, så en kvarts paus på det, vad det nu blir. Okej, vi var ju framme vid så här långt i vårt exempel. Och det är ju mycket som är, väldigt mycket som är gemensamt här. Om man utgår från employee så hittar vi name här, och det hittar vi ju i manager också. Salary hittar vi. High date name och salary. High date name och salary. Raise salary, raise salary. Ja. Väldigt mycket som är samma sak, va? Som klippt och skruvit för det här, att vi ska lyfta upp det som är gemensamt mellan de här två klasserna till en basklass. Eller som i det här fallet, vi låter istället manager ärva ifrån employee. Att den hamnade där. Ja. Det blir spännande att se vad som händer här fortsättningsvis. Så där. Ska vi låta den ärva härifrån? Ja, vi börjar med att lägga dit den här klassen i alla fall. Till projektet. Add class manager. Då har vi en klass som heter manager. Nu vill jag då att den här ska ärva ifrån employee. Så där. Nu är man från employee. Det var enkelt, ja. Och vad var det för något som skilde dem åt här då? Ja. Det vi kan göra nu är att fokusera på skillnaden mellan de här två helt plötsligt, va? Och det var ju, ja, det var bonusen som var skillnaden, va? Och sen även årslönen, såklart. Men det var bara de två grejerna.
Okej. Okay. Jag bryr inte om att det är lite rött under, det får det varas tills vidare. Men private decimal bonus. Men det har jag redan skrivit en gång, så det vill jag inte göra fler gånger. Om vi skulle konsolla till exempel main härifrån, kan vi göra det på något sätt? Alltså utan att ha deklarerat den i kassan? Ett ögonblick. Jag tror jag kommer svara på din fråga indirekt här nämligen. Det som jag har gjort här nu är att jag har lagt till de här sakerna som saknades ifrån employee, va? Och det hade ju med bonusen att göra, och det hade med det här årslönen att göra. Har det rum här då? Det vore ju snajsigt. Pixlarna stämmer inte riktigt, men. Här ser ni då symbolen för liksom när man har ett arv, och då ser ni att en pilspets som inte är fylld, men den är stängd, den är sluten. Och det här ska man alltså läsa ut som att manager ärver ifrån employee. Och allting som employee innehåller, det får även manager. Brukar jag säga, men det är inte riktigt, riktigt sant. Andra säger att den ärver allting utom konstruktorerna. Men det får vi väl återkomma till. Show base class. Okej. Okay. Det är ju faktiskt som så att roten till det onda, eller det goda, hur man nu ser på det, i .NET-ramverket, det är en klass som heter objekt. Samma namn faktiskt som det är i JavaScript, va? Den heter basklassen, för allting heter ju objekt där. Och objekten innehåller ju lite metoder. Equals, finalize, get hash code, get type, memberwise, clone, new. Det var ny för mig. Reference equals to string. Jaha, där var det någonting vi kände igen, va? Precis som i JavaScript så finns det to string här också. Så employee ärver i sin tur från objekt. Gör den? Ja, det gör den, trots att det inte står i så här. Så anger man inte att en klass ska ärva ifrån en specifik klass då. Så man kan inte skapa en klass som inte ärver från någonting. Och anger man ingenting, så som jag har gjort här i class employee, så kommer den ärva från objekt. Man slipper inte undan. Det sker implicit. Okej. Okay. Då ska vi se. Manager. Lika med new manager. Ja, men det är Ellen. Ellen nu. Ja, typ. Och en bonus på 150 då. Ska de väl ha kanske. Men just det, hon skulle vara anställd något datum också. Så där. Vi kan strunta i bonusen så länge förresten. Vi gör så. Då kan vi konstatera här nu då att employee, där har vi en konstruktor som har en parameterlista som har tre parametrar, va? Okej, manager ärver från employee, men den ärver inte konstruktorn. Så därför så är det ett rött streck under här nu. Constructor manager has zero parameters, but is invoked with three arguments. Jaha.
som är Velasant. Så det enda sättet för mig att skapa ett manager-objekt så som koden ser ut nu, det är att jag använder mig av default-konstruktorn som automatgenereras. Då ska vi väl se här, då ska vi väl köra det här och se hur det går. Nej, det gick inte ens att köra det. Här blir vi ju tillsagda i samband med att vi försöker kompilera koden om det är några så allvarliga fel så det inte ens går att kompilera koden. There are no arguments. Det var ju konstigt. Salary is inaccessible due to its protection level. Oh, här var det många olika nivåer och grejer. Oh, vad bökigt det blev. Hmm. Hur ska vi få i det här? Ska vi ta den där som... Egentligen ska man gå uppifrån och neråt så fort det är alla såna här felmeddelanden. För det allvarligaste ligger överst. Och det kan jag tycka att det gör även i det här fallet. Men vi ska ta och ramla in på den här lilla felmeddelanden som står här. Employee.salary is inaccessible due to its protection level. Och det här är i managerklassen och det är på rad 26. Mm-hmm. Managerklassen, rad 26. Jaha, där är ett rött streck under salary. Cannot access private field underscore salary here. Okej, okay. Ja. Employee, den kan inte vara privat. Då måste vi ha den public då. Så. Ja, nu försvann det röda strecket under. Men var det här en bra lösning då? Nej. För helt plötsligt så kan jag ju såklart så fort som jag har en instans till ett employee-objekt komma åt salary. För nu är den ju publik, va? Ingen bra lösning. Vi vill ju att den ska vara privat så att man inte kan komma åt den. Vi kan behålla det så där. Så vi inte kan sätta den här till något värde som inte är godtagbart, va? För det kan ju göra nu när den är publik, men så fort som jag ändrar den från public till private. Så kommer jag inte åt den längre, va? Problemet är ju bara att när jag är inne i min managerklass så kommer jag inte heller åt den nu då eftersom jag satt den till private. Det skulle vara om jag hade någonting mitt emellan public och private här. Som gör att så fort som jag har med en instans att göra här så ska den vara privat. Men så fort som jag har liksom ett när jag skriver en klassdeklaration där jag har ärvt ifrån employee så ska den inte vara ett rött streck under här. Så hur skulle man kunna lösa detta? Nu slår de här att det blir en väldigt korkad lösning, men vi kan ta den i alla fall. För det här är inget bra sätt heller att göra på, men det finns något som heter protected. Som innebär att så fort som vi har med en instans att göra så är den privat ur instansens synpunkt. Okej? Men nu är vi en klass som ärver härifrån. Vi ser att inget rött streck under här längre. Underscore salary. Så här, nu har jag full tillgång till det. Så en klass som ärver ifrån en employee har tillgång att använda direkt alla publika medlemmar och alla medlemmar som är protected. Inga medlemmar som är private. Så protected innebär att vi öppnar upp vår klass för de som vill ärva ifrån min klass som jag har skrivit. Så de kommer åt alla public och protected. Men gör man en sån här sak som jag gjorde här nu då måste man ju lite obetingat på de här som ärver i den här klassen. För då kan de helt plötsligt gå in och förändra underscore salary här precis hur som helst. Så det här är ingen bra lösning det här heller. Så vi får nog gå tillbaka till ritbordet här. Så
sätta den där typ privat i alla fall. Och då är det ju fortfarande som så att vi inte kan komma åt den här duties protection level. Och vi kan ju inte komma åt den här heller duties protection level. Men vi har ju kapslat in det där i en egenskap som heter salary som är publik. Och den kan vi såklart använda oss av i och ska använda oss av i klassen som är, det vill säga manager här. Men kan vi komma åt den då från main? En gång till. Kan vi komma åt den salary från main? Frågan gäller, kan vi komma åt salary härifrån? Precis. Och inte fältet? Ja, det kan vi göra eftersom den är publik. Så i den aspekten så är det ingen skillnad. Så, ja, vi använder oss av egenskaper från kapslar in saker och ting så vi kan skydda våra privata fält. Någorlunda i alla fall. Sen struntar vi att det finns något som heter reflection som gör att jag kan i alla fall gå förbi alla de här grejerna. Men det är ju en annan historia. Men är det ju bra, bra då? För då kan vi ju ändra server här. Visst är det inkapslat, men vi kan ju fortfarande ändra dess värde. Ja, vi kan fortfarande, frågan gäller här, vi kan fortfarande påverka ändrades värde. Ja, men vi nöjer oss här med att vi bara kan göra som så att vi kan sätta det här värdet till vad som helst egentligen. Okej, då. Vi vill inte att det här ska vara möjligt heller. Vi vill fortfarande att det ska vara möjligt att göra så här. Det ena, ni förstår skillnaden på de här två satserna som finns på rad 10 och 11 här. Den ena så tilldelar vi. Och då går ju set-metoden i vår egenskap. Och den andra fallet så läser vi värdet och går ju get-metoden i salary. Men det här kan vi ju fixa till då. Men då måste jag gå in i employee och ändra på saker och ting. Kan jag sätta alltså på antingen get eller set kan jag använda olika accessmodifierare. Anledningen till att jag skrev protected här det är ju det att jag vill ju fortfarande ska vara möjligt att eventuellt sätta saker och ting här, va? Men nu behöver jag inte det här. Men det kanske jag skulle vilja göra. Jag kanske skulle vilja sätta lönen ifrån, direkt ifrån en klass som ärver. Men tycker jag inte att det behövs så okej, då kan jag väl skydda den delen med private då, så att det är bara den här klassens kod som på något sätt kan påverka salary och ingen annan överhuvudtaget. Och är det som så att man vill ändra på något sätt på, förlåt men nu är jag på fel egenskap. Är det som så att jag vill ändra på lönen, det enda sättet att göra det på egentligen, det är ju att anropa raise salary. Så i ena fallet nu så är det inte tillåtet att sätta, ge salary ett värde. Medan det är helt okej att läsa det. Och det här är alltså utifrån en instans av ett objekt sida så är det här en read-only property. Jag kan inte sätta den till ett nytt värde, jag kan bara läsa av dess värde. Så nu då? Aha, nu är det något jag glömt. Just det, det var det här första felmeddelandet. Vad konstigt det här är. Den här klassen den är vi ju ifrån objekt, eller hur? Det visar ju här i klassdiagrammet. Den är vi från objekt. Och innan jag lade till manager här så fungerade ju allting väldigt bra. Va? Men så, det gick ju jättebra för employee att ärva ifrån objekt. Men varför går det inte bra för manager att ärva ifrån employee då? För det är ju det felmeddelandet indikerar här ju.
There is no argument given that corresponds to the required formal parameter name of employee string decimal day time. Manager line 7. Jaha. Det blir man ju inte mycket klokare på det här. Men vad var det för något som jag sa här då? Jo, att allting som employee innehåller. Är ju manager, förutom konstruktorerna. Ja, så jag måste alltså skapa en egen konstruktor här till att börja med. För annars så kan jag alla initiera mitt managerobjekt till namnet, lönen, anställningsdatumet och oss, eller vad var det? Bonusen var också, va? Så det är väl det som jag måste göra här först och främst. Där har vi vår default-konstruktor och sen så är det ju i princip exakt samma sak som står här. Fast det är ju plus. Ja, det är ju den där delen också såklart. Ja, det är lite slö. Så där säljer... Jaha. Blev det rött streck under säljer. Men det fixar vi sen. Decimal. Och... bonus, va? Och sen tar vi hand om bonusen. Här i konstruktorn också. Så där. Hur fick jag bara fler röda sträckar? Det här är inget bra alls. Men salaryn där, det har ju att göra med att, aha, just det, jag satte ju den till protected, eller private till och med, i basklassen, så jag kunde inte tilldela värden där direkt. Så med andra ord, för att det här ska funka och ha den här konstruktionen, då kan jag inte längre ha den till privat med andra ord. Stökigt. Men jag vill ha den till privat. Det måste finnas någon annan väg jag kan gå. Vi ska se här vad som står här då. Aha, här får vi lite ledtråd faktiskt på det som står längst ner. Där står base class, employee, doesn't contain a parameterless constructor. Jaha, ja just det. För när vi skapade employee här så skapar vi ju en konstruktor som har 3 stycken parametrar, va? Vi har ingen parameterlös konstruktor här, vi har ingen default-konstruktor. Så ett sätt att lösa det här på borde rimligtvis vara då att den snabbaste och fulaste lösningen, såklart. Vi skapar en parameterlös konstruktor, en default-konstruktor. Japp, det var det som saknades. Men då återstår ju det där med salary där. Och sen är det väl ändå så här, vi kom ju fram till tidigare att vi vill inte ha en default-konstruktor i vår klass, employee här, eftersom då kan vi skapa ett objekt vars status inte är giltig beträffande namnet som inte fick vara en tomstring eller null, va? Nej, ingen bra idé. Så den förutsätter här nu då, så fort som jag har ett arv inblandat, att jag måste ha en default-konstruktor då. Eller... kommer ni ihåg någonting om arv från JavaScript? När man skrev constructor, sen allra först i constructor, sen när det gäller klassyntaxen, så skrev man super. Vad gjorde super för någonting i JavaScripten? Jo, den anropade basklassens constructor-metod, va? Här skriver vi colon base istället. Det är samma sak som super. Och i det här fallet så vill jag att den ska anropa i basklassen där av base. Base class. Så ska den då anropa default-konstruktorn.
Men nu har jag ju ingen default-konstruktor. Däremot har jag en konstruktor med tre parametrar som, där jag kan skicka med name, salary och high date, va? Eftersom, vad är det för någonting som händer i den? Konstruktorn. Jo, i den konstrukten på employee så initieras ju name, salary och high date. Så genom att skriva så här. Så, ja, kör employees konstrukt som har tre stycken parametrar med string, decimal och date, time. Och inuti den så körs den här koden och objektet initieras, va, de här medlemmarna. Så görs de det i basklassen, då görs ju de här sakerna också då. Då behöver jag inte ha dem kvar. Och det enda jag behöver fokusera på det är bonusen. Eftersom basklassen sköter initieringen av name, salary och high date. Av en händelse så har vi, gör ingenting längre att salary är privat. Den är ju privat i klassen employee. Och vi befinner oss inuti employees konstruktor här nu då. Så uppenbarligen är det ju så här då när man tar och skapar objekt. Av till exempel av typen manager. Så kommer det vara som så att innan konstruktorn exekveras till sin fullo i manager så körs den ju först i employee. Och faktiskt även först i objekt också. Det vi ser här, det är ju objekt, det är ju den klassen, va? Med de här medlemmarna. Och de medlemmarna som finns i objekt plus de medlemmarna som finns i employee, det utgör klassen employee. Employee är ju allting från objekt, va? Klassen manager, vad är det för någonting? Jo, det är såklart objekt, employee och manager. De där tillsammans utgör klassen manager eftersom manager ärver från employee och employee i sin tur ärver från objekt. Så hur många klasser ärver manager från? Förbjudet med multipel. Svaret jag fick här nu var 2 då, men det är inte korrekt eftersom det är förbjudet med multipelt arv i C#. Employee. Det är ju det här som är klassen employee. Det är en klass. Vi har bara ett enda. Vi har någonting som kallas enkelt arv. Eller single inheritance på engelska. Eftersom employee, det är det som står i employee samt alla klasser som den här är ifrån, inklusive objekt då. Då ska vi se här, undrar så flumma, sätter någon brytpunkt där. Och så sätter vi en brytpunkt där. Det de ska göra här nu då, det är instansiera ett manage-objekt och vi ska ta och titta lite närmare på vilka
konstruktorer som går och vilken ordning som konstruktorernas kroppar exekveras, tänkte jag. Bara för att visa ordningen som det här är. Så då börjar vi med att exekvera koden, så får vi se var vi stannar någonstans. Satte jag den på fel ställe? Ja, då ska vi köra en gång till. Ja, just det. Ja, det är jag som tänkte fel. Jag undrar om jag kan sätta en brytpunkt där. Det blir tydligare. Nej, det, jag får den att bryta där. Som jag vill. Då sätter vi den redan där då. Okej, då ska vi ta och skapa ett nytt manager-objekt i tanken här. Och då väljer jag att hoppa in i den här konstruktorn. Och då hamnar vi icke så förvånande i manager. Och det som först sker här nu är att basklassens konstruktor anropas. Och till den så skickar vi vidare parametrarnas värden då, eller nu. Salary och hire date. Och vi hoppar väl in i den också, och då är vi i employees konstruktor och vi går igenom det här, initierar name och salary samt hire date. Och nu har vi ju initierat den delen av objektet, och det här objektet som vi håller på att jobba med, som är av typen demo manager, har ju de här värdena, eller nu 68 000 och ja, high-daten också såklart. Och vi fortsätter exekveringen av koden. Och efter att ha kört basklassens konstruktor så fortsätter vi med managers konstruktor. Och där initierar vi sist men inte minst bonusen också. Så nu är bonusen satt här till 150 000. Och det här objektets namn är ju LNU, va? Det är ju det här objektet jag håller på att jobba med. Viss refererar till det här objektet där jag befinner mig i koden nu inuti konstruktorn. Va? Vi kör det här vidare. Jag undrar om jag har manager. Name. Ja, det är samma objekt som jag refererar till här, va? När vi befinner mig här ute i program för manager refererar till det här ett och samma objektet. Men här såg ni ju då att manager är vi från employee, och när vi instansierar ett nytt manager-objekt så körs först konstruktorn i basklassen, i det här fallet employee, för att avslutas med manager. Och här har det varit som så att vi har skrivit 10 klasser själv, och där vi har ärvt ifrån varandra, så har det varit samtliga 10 klasser konstruktorer som har varit tvungna att vara inblandade i för att skapa vårt enda objekt. Va? Jag skriver ut en textbeskrivning av mitt objekt. Hur gör man det i JavaScript? Har ni koll på det? Ett textobjekt. Va? ToString, ja. Man använder ToString, och det gör vi ju här också.
Och ut kommer det, precis som i JavaScript också faktiskt, någorlunda i alla fall, namnet på objektet eller vad det är för någon typ som objektet har. Det här är C-sharp, så demo, för det är det som vårt namespace heter. Och sen klassen som är manager. Så det är det som kommer ut, och det är det som finns som standard i implementerat. Ja, vad då någonstans? Ja, det har vi redan tittat på faktiskt som hastigast. Nämligen i basklassen. I klassen som heter objekt. Där finns det en definition av toString. Men jag vill inte att den bara ska skriva ut det där, utan jag vill att den ska skriva ut namnet och lönen eller någonting sånt där, säger vi då. Okej, då går jag väl in i employee och gör det här. Och det som jag vill göra nu då, det är ju att jag vill göra en egen implementation av den som redan finns i basklassen. I klassen objekt som vi är inne i employee nu. Employee, så den är vi ju från objekt, där hittar vi toString, och den vill jag göra en ny variant på. Jag vill köra över den som finns i basklassen. Men så modiska är vi inte, utan vi använder någonting som heter override här istället. Override, det heter, kallar man överskugga. Och de jag kan överskugga i basklassen då, det är ju de som metoderna som är stämplade just med override. Men det där kommer vi till i nästa vecka, när jag kommer att prata lite djurpark med er. Så vi verkligen ska titta på det här med överskuggning och polymorfism och vad det nu kan vara för någonting. Vi ska sniffa lite på det idag, tänkte jag avslutningsvis i alla fall. Så override to string. Och här hittar vi också en hittar vi base igen, som jag kan använda mig av för att anropa basklassens implementation. Så skulle jag göra köra den här koden, så skulle det komma ut igen demo.manager eller demo.employee, beroende på vilket objekt det är som jag vill presentera. Men det är ju inte det jag vill göra, utan det som jag vill ha ut här nu, och det är ju name och salary, säger vi då. Det är en sträng här, vi ska ju aldrig ha någon sån här console write line eller något sånt där inne, vi har klassdeklarationer. Om det nu inte är som så att det är specifika uppgifter i den klassen att presentera sig på det viset, utan jag bara slänger med här toString för att jag ska kunna få tillbaka en textbeskrivning av objektet. Sen så kommer jag ha en speciell presentationsklass då, en vy eller vad vi nu väljer att kalla det, som blir expert på att lägga ut den här informationen. Om det så är en domstruktur, eller om det drar rakt ut som text i en konsolapplikation, det spelar mindre roll ju. Men en textbeskrivning av objektet har vi ju här. Och nu spår jag in och skrev saker och ting i employee, men nu har jag en manage-objekt här, men manager är vi ju från employee, så här borde det bli rätt i alla fall, va? Så det borde komma ut LNU 680 000. Och det gör det ju. Och helt plötsligt här nu då, var det så lätt med den här grejen? Vi börjar det här resonemanget med ett personnummer. Ja. Okej. Private string personal identification number får det väl stå för. Det är väl kul att alla har en PIN-kod. Mm. Nej, vi gör det enkelt för oss förresten. Vi ska inte hålla på och validera saker och ting. Nu ska jag inte ändra på mina konstruktorer heller, för det orkar jag inte med riktigt. Men i och med att vi har fört in här
personal identification number. Vi har en egen implementation av ToString. Så allting det som jag gör här i employee, det är ju såklart manager också. Så jag behöver inte ändra på manager, den är ju alltid från employee. Måste jag inte gå in i manager i base för att lägga till den där? Eller hur formulerar du? Ja, alltså om det nu har varit som så att jag hade fullföljt implementationen, men jag hade inte tänkt att jag skulle göra det, men då gör jag det i alla fall då. Då måste jag ju såklart lägga till den här också. Det är kanske smart att ha den först, säger vi då. String. Och nu är det fullständigt implementerat. Och vi använder oss av boss-klassens konstruktor för att överföra informationen till just den underliggande egenskapen här som är personal identification number. Och visst, vi kan ju använda oss av det här, skicka med ett personnummer såklart också när vi ska skapa en manager. Sätter väl en brytpunkt där och sen kör vi det här exemplet. Ska vi bara konstatera att manager verkligen innehåller det här. Nämligen 19.04.15.1.2.3.4, va? Fungerar. Vi kommer att gräva ner oss lite mer i de här delarna. I nästa vecka. Men grunderna i arv har ni fått presenterat för er nu. Och hänger ni någorlunda med på resonemangen här, då har ni hunnit rätt så långt. Alltså. Och förstår ni det här, kanske inte på alla 10 fingrarna, men på de 9, så grattis. Vi ska inte skruva så mycket till på den här objektorienteringen. Men det finns saker och ting som är värt att nämna, så därför ska vi ta och ägna, om det inte är en, det är kanske till och med 2 föreläsningar åt ytterligare ett mer avancerat exempel. Men det kikar vi på först i nästa vecka, är det väl då, på tisdag. Efter att lite ledigt. Inga frågor? Är det lysande. Tack för idag.